Snyggingar! Nej, det är ingen som streamar här. Han har tagit siesta. Han har tagit en siesta. Som ni vet. Vi ska lira lite på snabbare idag. Är tanken. Känner du 2-lags-9? Känner du Devsonic? Känner du luktar? Vi måste ju börja med floaten, va? Float my boat, hörni. Idag hörs jag bra förresten. Syns jag, hörs jag. Funkar allt som det ska. Idag får vi se hur pigga de här slotsen är. Om vi kan klonka. Är jag mutad? Nej. Hallå? Snacka skit alltså. Piggis, 5 subs för toxic direkt. Men man oväntat att Piggis är toxic. Åh, vilken jävla cash out det vart igår hörni. Vilken stream vi hade igår hörni. Helt jädrans galen alltså. Tjenare Sundhed. Ja men alltså stream, alltså jag hade svårt att komma ner varv igår. What? 500 spänn fick jag det. Fick jag legit 500 spänn direkt? Va? Och 6 kronor satsade. Eller 7,50 menar jag. Ja, taget boys. Taget. Fulla fiskespön alltså. 500 spänn! Okej, thank you. Thank you. Thank you. Den är mycket grus. God morgon Johan, god morgon allihopa. Idag blir det kort stream. Sen ska jag till Lego-festivalen i Uppsala och hänga där. Och sen ska jag till Kappa Bar. Jag kommer streama fram till senast 12:15. Kommer jag göra. Det är den snabba bonus han hade varit inte bort. Nära! Tjenare United, glad påsk på er hörni, glad påsk! Glad påsk! Vilken jävla stream vi hade igår hörni! Wow alltså! Jag har glad påsk på er hörni, Banana Gaming här alltså! Banana Gaming. Ja, jag fick faktiskt lite påskägg och, men jag är inte så mycket för godis. Faktiskt. Hello Lagunari, hello. Egna pengar. Taxi. När du spelar på svensk licens så måste du stoppa in dina egna pengar. De får inte ge saldo. 5000 kronor då. Så allt jag vinner får jag plocka ut. Naja, kör bra. Dagens första bonus. Får se om kronkan är vaken idag den här. Nice! Tackar vi för! Nu köttar vi, känner jag brain! Ja, med cashouten igår nu så är det bara att beva på nu alltså! Ja,
fan hade det varit pengar alltså. Riktig tjockfirre. Alltså de från Svea Casino säger att jag måste köpa en fiskehatt och en banjo. Är det något vi måste investera i eller chatten? Åh Axel, oj oj oj, du var med och lirade dem alltså, häftigt. Det är fan coolt att du var med alltså. Det är länge sedan. Är det någon som vet var jag kan hitta det någonstans? Nice, next nivå. Det är någon som har några, får ni jättegärna skicka på Discord. Är det sant? Ah oh, shit vad kul alltså. Coolt. Coolt. Ja då har du varit med ett tag på streamen alltså. Det var ju typ 2016-2017. Det här blir tufft. Tjenare Dampan. Nice. Upp då, 11 då, 11. Där. Nice. Taget. Nice, thank you. Det är 500 spänn hörni. 400 i alla fall, thank you. Varsågod Dämpan, tack så jättemycket för att du är här och supportar varje dag. Klart ni ska ha lite skits hörni. 2 kronk och dröm då, nice! Fan vad sjukt att jag får en kronk alltid! Va? Vad händer hörni? Kolla här då! Här är pengar! Yes! Åh vad fint! Jag vet inte vad som händer med mig och Big Bass, alltså det är någonting som är knoss. Det där är pengar. Det där är taget. Det är sjukt alltså, jag vet inte vad som händer med mig och Big Bass alltså. Tjena Bam! King Konga Bam. Alltså 1000 spänn på första bonusen. Jag har sett hur grimsar han. Gonny LOL, tack så mycket för 9 månader. Ja, det blir ju det. Nu blir det tufft med kronkan hörni. Nu är han snål. Åh vad snål han är då. Fick på sämsta hitten alltså. 1,5 på, vad är det? 2,50 satsade, det är nice. Nice, och så drar han upp en bläck 4 också. Kunde ha blivit mycket mera dock. Det här är taget hörni. Spelar vi lite banjo?
Åh, kronk alltså. Ja. Det är fyra spinn, det här är fan... Ja. En snabb kronk nu. Eller två. Får vi dubbelkronka? Eller en dröm? Ja! Oh. Får vi kronka på sista hörni? Au! Det vore helt sjukt. Nej, vad nära! 1-8 då, det är taget hörni. Shit, vad sjukt. Ja, oh, den här slotten för mig är helt galen. Första bonusen idag. Ja, det där är taget alla dagar i veckan nu. Riktigt nice. Abbe, vad gör du? Kommer du DC eller? Oh, en ifrån. Då kör vi! Då kör vi! Kör vi hörni! Vad fan är det som händer? Ja, jag fattar ingenting alltså. Okej. Nu är jag snål dock. Nu är jag snål hörni. Riktigt snål. Mm. Nu är han snål hörni. Eller vad säger vi? Han var riktigt snål jobbskronkan, han fick bottennapp tror jag. Ja, det var pengar alltså. 148 kronor! Ja, det var ju inget att hänga i gran. Bonus! Nej. Ja, jag fattar. Knäck en clean, Abbe. Knäck en clean. Vad dricker ni för clean idag då, chatten? Jag har sett mugdrinsar här. Två sampe. Tack så mycket för två månader, då. Much appreciated. Thank you. Kaffe sen clean. Tack så jättemycket hörru Sampe för två månader. Måste vakna, ja men det är bara att komma och DC sen då boys. Om ni vill. Ja så tar ni siesta. Otherwise you take siesta. Där uppe var han. Fan, behöver kaffe med kall. Hörru, Abbe på Big Bass på Nansa, kan man få respins där eller? Är det exakt samma upplägg? Ja, precis. Nej, men det är kaffe kvar, men det behöver bli kallt. Nej, Das, jag tror inte det.
imorgon. Jag ska till Kapp, jag ska på Klossfestivalen idag. Legos event i Uppsala och sen Kappa bar. Men imorgon ska jag inte vara på Kappa förrän 17. Så jag kommer ju spela mellan, jag kommer streama mellan 12 och 16 imorgon typ. Jag har sett Ralle kommer in med 6 månader också. Tack så mycket King Kongen. Ja, jag kan, du kan få åka ryggsäcken imorgon, Ralle. Då ska vi gippa. Bra spelat igår i alla fall, Dass. Man var ganska het med AVP där, det måste jag ju säga. Ja, glad påsk alla fina. Det bara. Om du vill ha boost, ja. Kan du få åka lite ryggsäck på världens AVP? Jag har fått 10 stycken. Tio på 15. Jag fick nog mitt påskägg igår med vinsten, tänkte jag. Tömde ju kom om igår. Tömde ju komman igår. Ja, men ni är typ 1200 på e-sportalen, Bilsan och Boko. Lägger ni upp era rating så kommer ni kanske upp till min. När det prips, Micke. Hörru, Abbe på Big Bass på Nansa. Får man respins där också? Nej, på Big Bass Bonanza tänkte jag. Den verkade cool. Jag har inte spelat den förut. Vi kör det magiska 20 på 20 då. Får vi se om vi får en bonus. Sen går vi över till någon annan Big Bass. Tjena Alex Maker, tjena tjena tjena. Prips Micke alltså. Hello, my name is Pripes. Ja, jag ska. Men, alltså om du får, om sketch namnar högst upp, får du re-triggers där och, eller respins då också. Känns omöjligt att få om man inte får re. Okej, jag fattar. I understand. Ska vi låta ut 2 biljetter oss? Så måste man trycka på pinnade länken. Snyggt, Pripsen. Big B.
Bass Bonanza. Vad fan är den då? Där. Big Bass Bonanza, då kör vi. Se om vi kan få någon nice på den här då. Glad påsk, glad påsk! Snyggt, bripsen! Bara kötta! Världen brist på 67 kd. Den verkar lite tuffare hörni. Ah precis. Exakt. Alltså jag har att göra nästa vecka kan jag säga. Jag fick en order igår från en butik igen på var det? Nästan 30 par skor som ska fraktas nästa vecka. Mitt lager är typ slut. Jag måste beställa mer, det är helt sjukt alltså. Nej, man kan inte få respinnar. Ja nu då. Ja, tack så mycket, pripsen! Den här verkar svår att få bonus på. Jag inte kan få respin. Ja! Kör vi! Fyra, vad händer då då? 15 gratis spin. Okej. Wow. Vad fasken hände precis? Va? Två krokar första snurret. What? Jag fattar ingenting. Vadå, är fyra mer spins eller? Har man 10 vanligtvis? Eller va? Jag fattar ingenting. Bomber och granater också. Tack, 200 spänn. Jaha, okej. Så då får jag det på varje nivå alltså då. Ja, dynamit. En kronkan till då. Yes! Nice! 500 spänn eller? Bara som står. Jaha! Men de här kronkan som jag får nu på de här 8 byggs det på här då ändå. Wow! Nice! Wow! Wow!
Wow, kolla hur många det var! Spänn! 6 kronka, kom igen nu då! 500 spänn! Hej Tessan! Vet inte, vi får se. 2 kronka till nu då på de här snurren. 2 kronka till. Nice! Och det där är mycket pengar alltså. Wow! Wow! Nice! Kör vi lite banjofest! 2 till. Nice! Man vill väl bara bygga nivåer nu eller? Visst jag fick 20 kronor, men man vill väl bara bygga upp en nivå så man har mycket spins där borta sen. Eller? Jaha, nu är kronka på level 2. Ah, knas! Det är nu det blir level 2. Just det. En kronkan borde vi kunna jobba in, va? Vi vill ju helst ha 2-3. Nice! 500 spänn. Alltså det är något med mig och 500 alltså. Det är något med mig och 500 hörni. Det är något med mig och 500 spänn alltså. Det, nu vill vi då alltså bygga. Vi vill ju helst ha 4 stycken nu innan den här nivån går ut. Är det, så att nu vill jag ju helst ta, alltså helst 4 då innan den här nivån går ut. Ja, jag jobbar också, stakar. Så att 1, 2, 3, 4 kronkan helst då. Åh nej, inte 5 deadspins här nu, då blir jag lite nervös för sista. 2 kronkan till i alla fall. Aj, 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 aj. Aj, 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 boys. Wow. Åh nej, nu börjar jag bli nervös här. Alltså, jag ska ha 4 kronkar på 10 spinnarna. Ja. Det här blir inte lätt, hörni. Det här blir inte lätt. Wow! Wow! 20 spänn! Oh my god! Det här, alltså, jag trodde vi låg fett bra till. 200 spänn. Ja, över 2000 är vi. Där var vi dubbelkronk nu. Aj, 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 det kunde ha blivit så bra. Fan, vad snål det var med kronks. Ja, precis. Men alltså 2000 spänn tackar vi inte nej till. Det gör vi verkligen inte. Jag hade en small igår. Alltså jag har vunnit så mycket på Big Bang så jag kan inte vara sur heller. Vi ska kasta upp en geo i alla fall. Ni behöver trycka på pinnade länken och keyboard där Svea, hörni. Ja, det är bra start. Ja, det är grymt bra.
Svea i keyboard, ni trycker på pinnade länken. Så den får väl 10 på 15 också då. Sen byter vi till Splatch, tänkte jag. Vad händer där då? Vad ni har igen? Max. Två biljetter från Superabbe får ni. Ja, gör så dämpad, ha det bäst. Ja, Raposa, till Allsvenskan. Jag trodde vi låg sjukt bra till då faktiskt. Om jag ska vara ärlig. Jag trodde vi skulle nå, men det var 10 deadspins. Känner det super. Känner en limpan. Gör 20 på 20 då, får vi se om man smäller. Smäll det dår! Jag har vunnit 3000 nu på 45 minuter. Men det här är deras tid, det här är den första de släppte, den har vi inte kört så mycket. Hade man ju väl haft en snabb bonus va? Satan. Bara det blivit ruser då. Nej, den här är aldrig tömt. Det är som Alex säger. Det är bara att veva. Där uppe var du din jäkel. Ja just det, man får ingen respins. 100 pix, thank you. Är det splash på G eller? Eller så hette det fast någon Bonanza Christmas va? Vi provar den eller? Big Bass Bonanza. Big Bass. Vad heter den då? Där. Bonanza Christmas. Den provar vi. Den vi kan få något smälledår här då. Ja, kan man köpa bonus. Eller just det, kan man göra på alla, vad dum jag. Den här såg lite rolig ut. Tjenare Freud, tjena tjena. We want to smell another bonus over here. Hallå Kings LOL. Tjenare King Kong. Jag har vunnit 3000 än så länge. Får vi se vad det är, vad vi slutar på idag. Det hade varit nice. Men det är Big Bass som gäller för mig. Jag har bra flow på den. Ja, jag vet. Men han är i Skara. Så jag får klara mig själv idag. Han hjälpte mig och vi cashade ut 35 igår. Det var fin vinst. Jag är törstig. Ja, men jag kommer inte langa ut det clean sen nu.
efter vi har slottat klart om någon timme ungefär. Har det kommit ut? Nya Doghouse. Abbe är lite seg på morgonen. Ja, jag får prova den efter då. Ja, nice. Jäklar, nice för oss, nice. Alltså ska ni slotta får ni jättegärna gå via min Svekasino / streamers. Och har ni ingen konto på någon får ni jättegärna signa upp. Det betyder sjukt mycket för mig. Men kom ihåg att spela ansvarsfullt hörni. Det är superviktigt. Ja, jag kollade CS en del igår. Men jag var så jävla trött Efter dagen, så jag låg bara och somnade på soffan. Ja, vi får se om de kommer tillbaka, Frogs. Vi får se. Men det spelar ingen roll om du har konto sen innan. Du får jättegärna bara gå via länkarna. Ändå. För trafik, om ni spelar. Men spela ansvarsfullt, hörni. Alla tryck in på streamersidan är jättebra. Den här var inte mycket att hänga i program. Ja, jag förstår det, för man har ju sina favoriter. Nej! Abba, har du sålt dina skins sen då, eller? Ja, jag blir 200% buff. God jul, Åge. Nej, men jag skulle bara prova den här, ja, Christmas. Se om man får en bonus. Det är bra, Rusk, du själv. Jag är lite trött bara, men vi ska på Lego-festivalen sen i Uppsala. Och sen så ska vi till Kappa ikväll. Ja, fy fan, vad snäll du är, Amber. Det är sjukt, alltså. Tack så mycket. Ta allt direkt. Nej, man får inte ens respin där. Nej, vad snål han är. Snål jobb. Ja, oh, nice, Ruske. Det är sjukt bra väder idag. Det är riktigt bra. Ja, oh, Boko. Jag, Isak och Peter från Kappa Bar ska dit. Så jag har två dejter med mig. Alltså förlåt, jag är lite trött ska jag känna med alltihopa. Men alltså det går bra med företagen och jag älskar att streama, så det är bara att köra på alltså. Försöker ta det lugnt när jag kan. Det är mycket nu påskhelgen här och sen nästa vecka med skorna. Ja, sen kommer jag säkert säga att det kommer lugna sig, men det kommer det inte göra, för då är våren inne på riktigt. Så då kan man ju säga, alltså, men det där med skorna är bara en dröm. Det är bara en jag trodde aldrig jag skulle sälja så mycket skor som jag gör nu. Det är sjukt. Gärna så smacka. Och sen lär du säkert dinka in ett par orders imorgon från Heathons giveaway med sneakers. Ja, jag frågar, så jag dricker kanske en 33 burk med läsk i veckan. Alltså dricker jag bara vatten. Ja, jag försöker mycket grus.
Alltså marginalen är ju OK, man ska ju inte klaga liksom. Och man får ju gå på bulksälj liksom. Och det skönaste med att typ 90% av försäljningen är ju att det är butiker som köper. Då blir det ju inga returer. Men jag har inte haft så mycket returer på hemsidan heller, så att jag ska inte klaga. Det är superkul. Jag är superglad. Ja, men det är nice för oss. Jag gillar ju mycket med Ramlösa och Loka och sånt där vatten liksom. Typ naturell eller någon mango lime och sånt där. Det är lite gott med bubblor. Jag är ganska känslig för koffein, jag känner ju direkt där, som jag är ganska uppspelt. Annars också så bara wow! Du vet typ såhär, så med mer koffein så blir man ju helt. Jag brukar köra mycket vanligt vatten också. Men det är gott ibland med lite bubblor. Ja, det är riktigt nice. Kör vi 20 på 20 på när jag ska gå och hämta vatten eller? Bara får vi snacka om det. Men ring om det blir bonus. Nej, ska jag bara. Ruski, de är true to size. True to size. Jag kommer inte få in dem någon mer, Abbe eller Ruski, så att beställ dem på en gång i så fall. Om det finns i din storlek. Jag kommer inte att få in dem någon mer, så att beställ direkt om det finns i din storlek, hörru. Bonus då! Gör så, Ruske. Hur mycket är det här då? 300 spänn. Thank you. Det är bara trött alltså. Har vi en bonus här eller ska vi byta? Senare ordning. Den får 20 på 15. Sen byter vi. Då är det splash som gäller. Skriv Svea rörande, du och julslottet. Ja, men ska jag hålla på, kolla nu. Ja! Där är han! Där är han! Det är ingen banjo i den här, men det funkar. Kör vi! $15 bonus. Spännande. Julkronkan! Nej, det här är inte bra! Åh, vad snål de är! Nej. Hallå? Kronkan? Fan ju dela ut! Va? Oh my god, du skojar, jag får inte ens pengar!
Nice, det där är big. Tack Rockan. 600 spänn. Thank you. Alltså inte vad jag vet Alex. Spela snabbt sig. Alltså nu får ju vakna till Kroka där. Jag har ju fan varit snäll i år. Tur att det inte varit 500 spänn nu. Tur att det inte blev 500. Två Kroka nog dröm. Dubbelkrok. Fy satan vad snålan är. Fy satan vad snålan var. Va? Ja, det där sög. Fast jag kan typ inte vara sur över 600 spänn ändå. Jag tror att den här är ju tömd. Jag har sett mig och grimsar här. Lee Swagger kommer in med Prime Snubbel och 6 månader. Det tackar vi för. Thank you, thank you, thank you. Skriv Svea nu så kan du vinna 2 biljetter och tryck på pinnade länken. Och det är ju fantastiskt med bonus till. Bonus! Nej. Den här har nog Maxwin. Den här vill jag med Maxwin tror jag. Jag känner det på mig. Tack så mycket för Prime Subben Kingen. Tack så jättemycket. Allsvenskan. Biljett oss till Allsvenskan. Jag tror vi har en bonus här faktiskt. Den får 20 till. Ja, precis den Sonic. Jag tror vi har tömt den här, va? Snälla. Va? Nej, jag sa ju det. Ja. Nej. Ja. Nej, precis. Då är de, vi får beställa mer visitkort då. Jag måste ha till Dreamhack sen. Asch, det var pappa som kom. Jo, jag vet, men det där räcker inte långt. Ja. Hur mycket provision tar du idag då, farsan, på vinsterna? 15%, du var inte billig, du.
Ass splash. Glad påsk, Lundsborg. Glad påsk. Ja, 15. 30 på 15, kör vi. Det här är nice, vi skulle få på nu. Är ni, alltså, Bilsarna och Abok, är ni tröttmössor idag, eller? Riktig jävla tröttmössor. Sista på båda, jo tack. Ja, du får komma om du vill, Bissa, det är inga... Vadå, siesta? Tjenare, god morgon! Har du vaknat till från siesta nu? King Kong, va? Eller har du haft möte med Ray Toran? Vi har haft möte. Okej. Vem är bäst på LoL då? Vem gissar? Rank 1. Ja, känner du Japsorf? Vi här är era väckta Abbe. De slottar! Abbe bara wow, springer upp direkt. Ja, jag fick höra det i morse faktiskt. Fick du? Ja. Jaha. Ja, vi har klonkat en hel del idag. Det är några tusen på Big Bass igen. Andra spinnen drog jag 500 spänn med 5 fiskespön. Basic, så det var nice. Ja, det är fiskekungen här. Glad påsk, råttan! Är det fest ikväll i garage, eller? Har du provat nya doghouse, Labbe? Ja. Nej, svårsnurrad. Är den? Ja. Inte för mig. Jävla sesh vi hade igår. Fick du jobba med alla uppskrivningar, va? Ja. Easy peasy. Har varit det bottbills då? Han är nog... åt möte, som ni brukar säga. Roligt. På 20. Ja, grattis förskott då, Rottan. Grats, grats. Oväntat, det är fest hos 50-50 i garaget. Ja, det ser stökigt ut. Ja, det ser riktigt stökigt ut. Vi ska åka ner dit någon dag och hälsa på dem, Abbe. Du, det är långt alltså. Ja, jag vet, det är 70 mil typ. 60-70 mil. Då tar vi privatjätten, va? Ja. Förstår du hur stökigt det blir där, eller? De har ja, ju liksom... om man känner det så vet man ju vad det blir. Jag är ju lugnt som en filbunka. Knäckte du en clean? Ja, friska. Bär, va? Två timmar! Ja, jo, tjenare. På 20. Två timmar, I wish. Det är nog snarare 6 timmar. Uppsala, vad fan är det? Nere för Göteborg typ. Ja, det är nog något sånt. Ja, jag ska fixa en clean emote faktiskt. Friska bär, alltså. Släppa bär. Alltid törstig. Jag får en bonus här nu, eller? Hello? Ja,
För dig är åtta, vi har 6 timmar. Jo, men vi tar ju planet ner, va? Ja, känn Olvan. Precis. Snyggt, United King! Fan, det lät gott alltså. Ja. Steket och tända grillen så här 12 på en... lördag. 12 på dagen alltså. Är det lördag så här? Jo. Oh. Gannar det Big Chunken. Vad händer? Vinner lite pengar på Big Bass. Burger till lunch alltså. Fan då ska gott. Jag käka min egen burgare på Kappa Bar. Men han var tuff idag. Ska vi prova den där race-slotten eller på Big Bass? Vi har inte gjort det än. Alltså det är ju inte en höjdare. Men för mig är det. Mm, gör det. Glad påsk! Du. Glad påsk! Ingen bonus på den här idag, han snål jag. Idag är det väl City Arsenal också, eller? Nej, jo det är fan City Arsenal idag tror jag. Är det? Eller var det imorgon? Idag? Imorgon kanske det är. Imorgon. Jag kolla. Precis innan finalen. Det är bang match imorgon alltså, den är sjuk alltså. Jag sätter mig och grimsar här. Ja, det är imorgon. Multivitaminer. Tack så mycket för resubben om 2 månader, hörru. Tack så jättemycket för resubben, hörru. Skriv Svea så ska vi rulla ut det snart. Och tryck på pinnade länken. Alltså, jag ska ha en bonus på den här. Oj, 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 vad nice. Alltså, vad heter det? Och Larrys har faktiskt fått jävligt bra meny. Jag var där för några veckor sedan. Visst att det är lite, kanske, det kostar väl typ 200-250 som börjar, men den var bra alltså. Det är Batbuilds. Hello. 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 Testing your microphone. Yes. Making millions. Alltså jag ska ha en bonus på den här. Testade du... Berätta om din burger. Ja, absolut, jag kan... Vad är det för bonus här nu? Nim! Bonus! Vilsan! Ge oss bonus. Okej. Jag kan länka den i Discord. Så kan ni se. I all chat. Där. Vi ska se om vi ska hitta den. Vad gör han? Där har ni den. Skicka. Vad skickar jag då? Där, nu ser ni den i Discord. Du har inget kött på. Va? Det är dubbelpuck. Är du helt eller? Borde inte du vara på älmen? Nej, det, nej för fan, det är ju bilevent. Det är jättefräftigt. Ja, varför inte du där, Bills? Det är inte så långt härifrån. Ta strax över en timme typ. Vad suger nä, jag? Ja, jo, burger jag, Europa, nu, jag såg. Ni spelar väl den i förra älgen, va? Jag kollade det på streamen då. Än ifrån, skojar du med mig eller? Tack! Nu kör vi! Ingen bottennapp nu, ingen bottennapp! Vaaaaj! Alltså, lägg ägg! Vänta.
där var inte Lek ägg! Åh nej! Det där var jättedåligt. Alltså nej! Alltså det där är ju... Det där är inte så roligt. Hur kan jag få botten på första kasset? Wow! Nice! Jag har double crown. Det är 500 spänn. Nej, det är 480. Det är inte alls 500 spänn. Alltså, nu är 500. Ni kan inte börja avrunda här nu. Nej, det är 480 kronor hörni. Sluta skriva till 500. Det är inte 500. Det är 480. 500. Ni har ju, nej. Det är inte ens coola. Det är 480. Alltså, nej. Sluta skriva 500. Vi avrundar neråt då, 405. 500 spänn. Nice. Vad är det där då? Hälften av 500. Hälften av 500 spänn. Ja. Kung, Rottan. 500 delar på 2. Nej, det är inte. Lägg av. Ni får bara skriva 500 om det är 500 spänn. Är det en dröm eller? Den kommer. Mack. Jag måste gå och jobba så. Ja. Åh, det där skulle jag, så hur kan jag få bottennapp direkt? Va? Testade du den nya doggen? Nej, jag ska göra det, men jag ska... Alltså, hur kan jag få bottennapp? Du har inget bete på... Nej, märkte det alltså. Skit alltså. Alltså, får man... Alltså, kronkan är ju den man vill ha extra. Ja. Men bottennapp på första, det är ju katastrof alltså. Det är ganska svårt. Skulle jag, alltså man får inte något. Vad gör du för toast då, Bills? En rostad macka med smör. Nej. Nej, ost och skinka bara. Ja, jag ska ha en bonus till här alltså. 20 på 20. Alltså! F. Där då! Visa dig! Sveriges bästa fiskare. Nej, du ska spela ansvarsfullt. Eller? Det är, alltså ansvarsfullt, det är max 20 på 20. Jo. Det är fan mycket pengar. Skojar du eller? Det är inte ansvarsfullt spelande. Nej. Vilken ska vi köra efter? Har vi någon mer Big Bass? Tagga Amazon. Nej, den har jag inte. Men jag måste nog prova nya doghouse, tänker jag. Ja, jag kör lite dog. Doggy dog. Eller Maxwin på den där Horse My Races, eller vad den heter. Ja, den vad, är... Men vad säger du om jag skulle få Maxwin på den? Den är F. Det är mycket ni säger F. Den är F. Inte där Bergenbrist sitter bakom spakarna. Roligt. Där kunde ju skatten ha kommit! Fan vad gott det med vatten.
alltså. Oh. Ja. Tror du inte att Appe dricker vatten? Damn dom. Han är nere i Skara och firar påsk. När Abbe tar vatten i kranen kommer det kolsyrat. Nej, det kommer clean ur kran direkt. Jag brukar faktiskt dricka bubbelvatten. Roligt. Faktiskt. Det var faktiskt banger. Ja, jag tycker... Men jag dricker inte vanligt vatten. Det är F. Ja, vad heter den då? Dead... Dog or Alive. Dog or Alive. Den finns ju inte. Nu är i mitten. Där? Ja. Oh, den här ser ju nice ut. Uff, uff. Är det svårt att få bonus eller? Ja. Ja. Inte för värre än vi rikt. Snurr in en snabb bonus här, tänker jag. Pirates 2! Aldrig har sett min fot där igen. Pirates 2, alltså jag har gjort så mycket snurr på det där att det vunnit en spam. Kasko! Oh. Vad är det då? Det är scatter. Jaha, hur många ska jag ha? Tre? Ja. Ja, då får ni spela Pirates 2 alltså. Du gjorde det, Peggis. Du vann nog snarare 2 kronor och 45 öre. Jag har 14 kronor. Precis, Peggis. Men ge mig en bonus nu då. Prata med slotten. Det där är wild. Märkte det. Kom fram någon jävla tjockan eller ett stort. Ja. Ingen AVP som bär en vrist direkt. Nej. Får du 3 stycken sådana där wild under bonusen. Så får du retrigger. Ja. Och då är de sticky. Så du kan få retrigger 3 gånger för sen har du hela skärmen. Det är nice. Det är Max Win Pattern. Det är buggat, Rusker. Du måste uppdatera sidan. Jag började med 5000. Nej, det är lite snål. Den här är knas alltså, man får inte ens tillbaka några pengar. Den är jättesvår, men den kan flera. Jag vill ju se hur bonusen är. Ja. Den här verkar ju riktigt svår att få in bonus på alltså. Ja. Jag har inte ens fått en bait. Alltså du skojar, Häckor. Oh my god, asså. Gick du via min länk, hoppas jag, på Svea, Häckor? Den har inte det. Jag har fått betalt en spinn alltså. Jag vill ju se bonusen.
Och du då? Bra jinx, Aboko. Roligt. Vilken bit. Driver den eller? Nej, det här är äta salt alltså. Det är nice. Nej. Very nice. Ja, alltså får du en Max-rim på den här. Då smäller det. Fan vad duktig du är på kalkylering, Wilson. Ja. Det är det. Ja, nu är jag het. Nej! Man kan bara få rad 1, 3 och 5 också va? Ja. My God. Det är bara mega ways som man kan få. Eller på bit efter honom där skulle jag säga. Här händer inte mycket. Den verkar ju vara på gång. Ja, faktiskt. 20 på 20. Tror du? Mm. Ja, jag tror också 20 på 20. Får tror du? Där, då. Ja. Jag är i mitten. Bilsa till vänster. Abbe till höger. Jag är blåa. Jag är blåa. Du är den här. Bilsan är den här. Då. Och Abbe är den där. Då. Och jag är den här. Då. Nej, jag är i mitten. Bilsan är till vänster och du till höger. Roligt! Jag är i mitten. Nej. Alltså, jo. Alltså en bot kan inte vara den. Det är det. Något menar om att världen är mopsen aldrig i livet. Alltså det händer ju ingenting på den här då. Det kommer nu. Smäller då. Det kommer smälla. Han kommer gå loss bara bam bam bam. Häckor, vad fick du för X då? Bit. Den är het alltså. Nej, rosa, det är Bilsa. Du är gröna. Vilken är den gröna? Lillhunden? Nej. Nej. Du är inte den blåa. Nej, jag är en blå. Stämmer. Nästa max blir tät om de blåa. Ser den peja bra ändå? Roligt. Kom igen nu. Det är man fan glad över det. Jag är glad över 100x. Ja. Det här måste vara lite. Den är het alltså. Den är riktigt het. Och då ska ni ha 20 till eller? 20 på 20. Ja, 20 på 20 typ. Max. Eller så köper vi en bonus för 500, ni bestämmer. 500. Vi köper inga bonusar. Nej, men vi okay. Måste ju prova när det är ny. Ja. Nej, det tog 600. Okej. Okay. Bonus nu då. Bonus! Fail om man inte fick bonus när man köpte. Ja, det är PF! Jamman. Ja, ni valde. Det där är märkligt här. Ja, det är en bra setup. Jag gillar setupen på bonus scattersna. Det här är ju F in the challenge. Det är lugnt. Det är bra. Det där är bra. Det är bara ettor överallt!
Det är en trea. Men vad fan, du ska ju ha treor överallt. Du kan få retrigger, det är det som är bra. 11.80 spins. Tidigare wild. Wild, wild, wild. Yes. Jag blir nervös redan, no joke. Jo, imorgon. Åh, så är jag. Två till. Roligt. Easy. Oh, en till. Oh. Ja. Oh, nice. Det där var bara sist. Alltså, det där var bara röta. Det där var beräknat. Vad är det? Tre spins till eller fem? Är de sticker då? Ja, de tar. Tre extra större snåljobb! Du kan fylla hela wheelsen. Just det, de dubblar. Det här är inte en springa, vad fan snackar jag om? Tänk dig en hit på mig där uppe till vänster. Oj, oj, oj. Det är bra ändå. Den betalar ju inget. Det här är nog money back. Och köpa. Får du två stycken då kommer alla bli gång i två igen. Då. Varför skriver ni klock? Det här är klock. Men det är 200 spänn. Det är 500 spänn. Det är nog 500 tror jag. Ja, nice. Alltså första är ju gånger 6. Eller så är det 500 spänn som jag alltid säger. Ja, det är ju 500. Femhundra, nice. På en, okej, okay. Två till. Det är ju full det life. Ganska, det där är bra. Det där är nog ganska, det är nog också 500. Jävla tur med att vi fick på sista snurren då. Men du ser potentialen här. Annars hade det blivit liksom 30 kronor. Det är nice dock, med respeed, alltså. Och att den gångrar under retriggern. Det är nice. Köp en till. Lattorsk. Du kan ju köpa en för 4 också. Det är ju bra alltså. Den payar ju bra. Det är ju profit. Det är riktigt bra alltså. Det är nice. Bra. I sista spinnen bara bam. Fan vad svår den var att få... Alltså få... Bra grejer. Fatta och snurra in en bonus för 20. Då smäller det. Ja, om du får wild. Ja, vilken slott kör vi nu då? Vi kör gate 1000 eller? Vi kör den här tills vi... Men nej, den här äter saldo. Roligt. Nej, lyssna inte på botten i alla fall, då kör jag ju gates. Oh, jag håller på att somna när jag hörde det där alltså. Play den fangs. Alltså inte som jag... Nej. Nej. Ja, men den ska den här betala mig igen, alltså det är totten nu. Jo, men du klonkade stopp på den sist också. Ja, det var bara 14, 15, var det 19 000? Vad fan skrev du då? Vad var det då? Det var något sånt. Åh, droppar nu då. 19 500. Det är nice. Men, det var så kallt. Det är nice. Ja, den känns het alltså. Men så säger ni alltid och sen är det dead spins. Kör 20 på 20, det är det tror jag. Lyssna inte på dig alltså. Har vi klippt den här 19 000? Ja, de
någonstans. Någonstans ska vara klipp. Någonstans i arkivet. Det är du som är klippguden. Klipp måste 9000. Ja. Kör vi Svea då hörni, och tryck på pinnade länken så ska vi rulla den när som helst. Skriv Svea. Två skattes nu då, poff! Topp, kläs är slut. Det var att skriva Svea hörni, två biljetter till Allsvenskan. Ska vi skicka med 3 månaders aftonblad plus också, det är ändå påskafton. Ja, vi kan rulla ut några annars separat så. Ja. Ska vi skriva Svea hörni? Ni vill ha 2 biljetter till Allsvenskan. Ljugi på 20. Ja, det är jättebra. Det var väl igår? 20 på 20 smällde ju igår. Ja, det gjorde... Ja, men inte på den här då. Nej. Nej, men det är ju Maximum Pattern. Ja. Nu kommer de. Du jinxar alltid när han är med. Knapp, BFT alltså. Hot. Jag bara skriver Svea nu så rullar vi dem någon minut. Nu då, Sveldor, gånger 500. Fan, jinx. Du jinxar alltid gången. Nej. Jag måste B-O-T. Snacka med slottet så den kommer fram. Drop bonus. Slott måste 9000 i gångar nu. Nice gånger. Nej just fan, jag ska inte gånger. B-O-T. Det blir ingen Gibby då va? Nej, jag hinner inte. Nej, det är så jävla busy. Ja, det är helt sjukt alltså. Kommer halva Uppsala dit eller? Ja. Check. Uppsalas bästa burgare. Världen brist på kapp och borr. Jag måste hinna skriva upp ett mail till Ninus också. För morgondagen hon ska ge ut skor så jag måste... Åh, fan. Sånt fläsk. Jag har sett mig och grimsa. Oj, Rodboard kommer in! Jag försöker, Kingen. 4 månader. Tack så jättemycket, hörru. Skriv Svea och tryck på pinnade länken så vi rulla ut den. Ah, ja! Det är pixel här. Återvändning. Han är... Ja, men Lille L är ju busy. Ja, det är därför han behöver hemleverans. Bonus! Där finns nya klinen. Jag vet den som är sugen på den. Abbe. Och i bilsan. Ja. Alltså, du kommer... Jag tror Abbe kommer rata den där jävligt högt den nya. Man frågar nu om man ens får ha dem själv. Ja, Kofish kommer, kommer skickas på onsdag eller torsdag nästa vecka, tror jag. Det är röda dagar nu ända fram till tisdag. Tja, stugan! Vi kommer även långt. Du dör! Oh, gånger! Gånger! Snälla. Gånger! Nej. Satan snål, alltså. Ja, kan tänka mig det, Chanken. Ja, jag vet inte, pappa.
såg du mitt igår. Vad menar du, Stugan? Satt den på dig istället nästan. Ja, det är jag som skickar, Stugan. Har vi? Det är jag som skickar. Vad är det där? Dattest. Just det. Den ska dock vara klank. Ja. Alltså den här var riktigt god faktiskt, no joke. Pink grape alltså. Riktigt god bara. Hur bra? Nej. Det är tufft i hockeyn. Går det alltså för bonus på den här längre, Abbe? Det är väl klart. Går det inte alltså? Jag kan gå in nu och snurra 10 snurror så på mig in igen. Aldrig i livet. Okej, okay. Vilken sida är du på? Snabbare. Jag kör 10 auto. Ja, den här är svår. Nu kommer Exos styra upp. Alltså Stugan, du vinner fan överallt alltså. Ja. Master Clunker. Vad fan, jag hade ju Saldo här. Va? Hata när man glömmer bort. I auto. Får det bonus så kommer jag... Nej, jag klonkade stenhårt på den här alltså. Jag fick typ 19 papp eller något. Den här, alltså, smäller den så smäller den. Så jag kan inte säga att den här är snål faktiskt. Det är som på Viking Forge, jag ska ha en max win där. Ja, precis, det är från Streamerlack när det är svensk licens. Streamerlack. Ja, vad var med blixtar då? Roligt. Gud, 3 stycken ju. Ja, precis, det är för oss. Därför står spelinspektionen där uppe då. 3 skatter, den är het. Nej, den är inte het. Mycket gånger, nice. Alltså det är bara float my boat och splatch som pröjsar. Nej. Jo. Blade & Fangs är också bra. Ja, det har jag hört. Den är jättebra. Lägger 50 på 50 där. Ja, den är ju så jävla bra gjord. Ja, jättebra. Det är nog Sugar Rush, eller Pragmatics bästa. Ut. Och när man ska maila Pragmatic och säga att de tar bort den alltså. Nej. The bills are fans. Ja, hoppas vi får bonus, jag ska kissa. Lycka till. Det kommer ju bli bonus här. Ja. Mm.
Jag har bonus. Ja. Jag har bonus. Vad kör du? Great. Det kommer ju paya 35 spänn där. Antagligen så några spins, han måste ta 50 eller vad? Jag kan dela nu åt dig. Ja. Ready? Ja. Har vi fått bonusen eller? Ja, jag har bonus. Har du? Japp. På var? På vilken? Gate. Nej, det har du inte. Jo, det ligger ju i skärmdelning. Ja då, helt okej. Medan vi... Det är klockan några tusen, nu är vi tillbaka där vi startade. Men vi har kört ganska höga insatser också. Oh. Så att jag inte får bonus där är sjukt. Nej, ingen Rexen. Hello? Tja. Vad det jag tänkte att fan ska ge mig bonus här alltså. Då jag smällde då. Nej, smällde aldrig. Vilken insats hade du abba? Fem bara. Alltid sådär, när jag har suttit och tankar den. Så ligger en bonus runt hörnet. Nice. Du har också bonus. Där kom den. Snälla, ingen dead spins! Det är uppe gånger insatsen va? Ja. Ja. Så. Wow! Är det tre stycken där? Ja. Ritningar? Den här är... Baske mig inte lätt att vinna på! Nej. Nice! Alltså. Nej, det där är sjukt alltså. Den är svår den här då. Ja, Bebe. Det var inga att hänga julgranen där inte. Tyvärr. Var den inte. Vilka mer har du tankat? Ja. Viking Ford. Jag stör lite där med då. Inga gånger överhuvudtaget när man får sådana likes alltså, det är, ja. Ja men det är jättebra på slotta. Tack. Den här är nice, jag diggar den här alltså. Ja! Åh! Oh. Gillar setupen. Det här är sjukt alltså. Nu får han smälla alltså, helt ärligt. 5000 x. Jag tror jag kommer smälla nu. Det är redan bättre än vad.
Wow, det här är... Det här är inte sant alltså! På 15 kronor! Ja, det är lite dåligt. Ja, det är riktigt F. Nej, alltså den här slotten är bra. Det måste bara connecta i början. Det är det det måste göra. Så där sa alla om Big Bass i början också, men nu säger ingen att Big Bass är snål längre. Är det som den här eller som den? Då kan jag prova om den är liknande den här då. Vi ska rulla ut gånger 20. Wow. Vi ska rulla ut den här priset i alla fall. Svea i keyboard, ni trycker på pinnade länken och skickar en bild om ni vinner på att ni har besökt sidan. Det som behöver göras, där har ni det. Skriv Svea. Ska vi stända. Kul. Vi ger ut en Aqua Revenge kanske. En Aqua Revenge, den är ganska fin faktiskt. Efter. Då skriv Svea då hörni. Last chance. Ni får alltså två biljetter till Allsvenska plus 3 månaders Aftonbladet plus av Snålabbet tänkte jag säga. Det är ni inte. Ja, vi rollar den här nu då hörni. Vinnaren av två biljetter plus Aftonbladet plus är Henke Höglund. Stort grattis. Are you here? Grattis, grattis. Ja, han skrev Svea nice faktiskt. Där var han. Han borde ju här. Grattis, grattis. Då är alltså keyword är, vad ska vi köra då då? AK kan vi göra. Keyword är AK, samma sak där. Ni besöker, ni behöver trycka på sidan för att kunna vinna priset. Skicka en printscreen, keyword är AK. Vi kör ju 20 på 20 på den här med. Sen ger vi oss på den här då. Sen vi kan slå in en snabb bonus. Så vi bara skriver AK. Men Ragnarok, är den samma som den här eller? Är det någon som vet? Det vet jag inte. Vilken är Ragnarok? Han skriver att det var någon ny som har gjort Ragnarok typ. Inte den med stenen eller något? Jo, det är den med gången. Ja. Är det nice eller? Är det som den här då? Den är svårsnurrad va? Ja. Är det som den här eller är den helt annorlunda? Annorlunda. Ja, lite annorlunda. Lite mer som typ Raptor, vad heter den? Nej, det är Raptor. Då måste det vara 5 stycken som, jag tror det är 5 som connectar för en hit. Och så ökar multen. Det här är ju inte ens töm, vi har inte ens tömmer oss istället.
stycken. Nej. Vad heter det? Rang... Ragnarok. Den finns inte. Jo. Jo, den ska finnas på... Finnas. Gå in på nya spel då. Jo. Nya spel. Alltså den är inte i ny, men den finns ju. Jag provar den då, Day at Races, se hur bra den här är. Jag ska kolla om jag hittar den på snabbare. Slänga. Sätter 30 spin, ska jag gå och hämta lite tjack. Det är inte Ragnarök, ja. Kan du ta bort den då? Bonus. Snälla starta direkt. Nej, just han skulle välja. Vad hade du valt? Jag hade tagit Bilsan. Den är så jävla bra. Det där är ju på brott på snicket. Nej. I alla fall ZARM. Men många säger Blizzard. Om man får välja tre. Eller är det tre man får välja, eller får man välja hur många som helst? Jag vet faktiskt inte. Jag tror det är hur många som helst med tanke på visst 10 stycken där uppe. Jag har tagit fyran. Trean. Ja, jag kommer! Ta fyran, det är Bilsan. Va? Fyran är Bilsan. Jag är 11 i mitt favoritnummer. Ja, mitt med.
Vad tar vi nu då? Fyran. Sex. Det är bilsam. Dragonfly. Nej. Nej! GG. Max Wim var på fyran. Vad händer nu då? Nu kör du på hästmannen. Jag har ju inte... Vadå? Det börjar ju inte bra. Nej. Det börjar inte bra överhuvudtaget. Nej. Fy satan. Så tre stycken va? Två stycken. Nej. Det är dum. Dubbel nu. Får jag en där klart? Ja. Skämtar du med mig eller? 10x. Det där var inte så bra. Jag snabbt på spela. Jag snabbt på spela nu. Ja. Nej, Trinke! Let's go! Let's go! Skriv AK nu! Tryck på pinnad och länka! Eller du gör ju det. Det är det enda du tänker på, jävla äckel. Äckel, äckel, labbe. Alltså han är ju ruskigt snår med de där gubbarna eller? Herregud alltså. Ja. Ja, fasta hästar blockar bara precis. Det är faktiskt oss. Scheiss. Wow. Det är coolt. Det är inte bra på tusen. Jag vet inte hur snål han är, kronkan eller på hästbanan. Ja men Lastboy, det här är ingen, den här är ingen bonus, eller det här är ingen hype, vi får ingen kronkan. Han är supersnål alltså. Han drar också dåligt. Man behöver ju få bonuspinsen typ, I guess. Gratis vecka 29! Snabbt dörrsteg!
Nej, mitt arm har bränt för mycket stål alltså. Kallis, Abbe, det är ju du där. Vadå? Är det ditt smurfkott då? Vilken? Ja, ja där ja. 29. Dammis va? Det känns som vi spelar på hästarna, jag vet inte varför. Det är hästarna idag. Ja, du är jättebra rate på dem. Roligt man tar sikt och spyr då. Åh, nej. Du vann ju nästan 100k på trean. En bonus till. Det hade varit fint. Det känns svårt klunka på den här alltså. Eller bara jag. Vad käkar du för något? Pasta och köttfärssås. Jag hade ju kvar, jag käkade just päronen både igår och i förrgår. Det var ju påskmiddag. Vad är kvar? Jävla stekig. Vänta två sekunder, boys. Ja. Oh, vi får på sämsta positionen alltså. Ja. Alla gratis spins, typ, eller? Ja. Då kan det smälla. Är det sant?
Nej. Så har en bonus nu bara för det. Ja. Så här hörni. Men. Jag slutar där. Det där grogmonster. Ja, gick helt okej idag, men vi körde högt också. Så att det är så konstigt att vi blev av med lite saldo också. Skriv AK. Ni trycker på pinnade länken. Får ni så här inte. Där har ni det. Ja, visst last boy. Skriv AK ni. Så ska vi rolla ut den här. Sen ska vi rolla ut ett clean flak. Och sen är vi faktiskt down for today. Kommer bli längre stream imorgon. Vi kommer köra 12-16 imorgon ungefär. Jag ska ju, och sen så ska jag på kappa på kvällen igen. Så att vi ska på Lego-festivalen i Uppsala nu. Så det är därför det blir lite kort stream idag. Eller kort, 2 timmar. Ja, det är väl kort kanske, jag vet inte. I don't know. Ja, men glad påsk på er hörni. Tack så jättemycket för alla resubs också. Fantastiskt fina här ni hörni. Thank you, thank you, thank you. Så jag bara skriver AK och tryck på den pinnade länken. Tjena Nicky CS. Och tryck på pinnade länken, skriv AK, så ska vi rulla ut ett clean flag snart. Vinner ni så behöver vi ha en printscreen bara på att ni har besökt sidan.